Hej, hallå, det är Alexander här igen och välkomna tillbaka till ett nytt avsnitt av Mega Man 4. I förra avsnittet så klarade vi av den här första Dr. Cossack-banan. Så nu så ska vi köra andra och ja, vi har kommit en bra bit in här på bara några sekunder och jag är så grym då. Nu skulle jag få på ring och ballon. Här kan man stå och grinda, men det kommer inte ni tycka är kul, så det kommer inte jag stå och göra. Här ska vi ändra Jashjet. Dock, så... I Mega Man 3 så kan man... vad heter det? Styra själv och den ska åka fram och tillbaka. Men i Mega Man 4 så... det är spelet vart den ska åka, så... det är dåligt. Fuck you, är det den här delen. Jag trodde jag skulle fejla det där. Jaha. Gött. Ja, tur. Och nu är vi fram vid saven. Här kan man falla landa wire. Nu ska den här bara komma till mig. Så ja, nu kommer du ner och ska döda mig, men jag skjuter dig. Nu ska vi se här. Nu ska jag ta fram wire. Alltså, jag kan inte använda wire ju. Varför? Den är ju till och med slut den. Nu får jag använda rush coil. Ja, jag tyckte det var konstigt. Men den här vill jag ha till ballon. Ballon är väldigt användbar. Här till exempel kan man använda ballon. Try on the foreman. Så. Okej. Här hoppet vågar inte jag göra. Även. Det var nära. Det är bara upp i 3 minuter och jag äger. Den skulle jag behövt, men nu vill jag... Okej. Jag hatar den där delen. Ni behöver dock inte veta varför. Den där måste klappa över. Klappa över mig. Nu! Ja, tack. Där uppe så ska man använda drill. Så, ja. Nu får ni se det vapnet. Här så kan vi fylla på. Ring ska jag faktiskt fylla på. Ballon behöver inte lika mycket. Och drill sen. Energitank. Snabbt. Så. Där finns något roligt. Här kan, ska man kunna använda wire. Fast min wire verkar inte funka. Så det går tyvärr inte. Så här får vi använda rush coil och hoppas på det bästa. Här får man använda rush coil då. Nej! Oj, jag visste inte om jag klarar av det där. Tack! Nu ska vi se. 2 extra liv till den här bossen. Som kommer här borta. Nu ska vi se. Whoop. Och så, nu kommer jag ihåg.
Har 3 energitankar. Nu ska vi se, vilken är det här? Nej! Åh, det är den här. Nu ska vi se, den här måste vara den svåraste bossen i hela det här spelet. Jag måste ta en energitank. Väldigt snabbt prat, men... Så, dust. För det är det man ska använda till den bossen. Nu ska vi se. Och nu så, den här kommer gå i 3 hastigheter. I den 3:e hastigheten så ska man hoppa på den. Och då så ska träffa. Åh, jag fick 2 träffar på den. Det är inte ofta man kan det. Och den här bossen är jättesvår. Så jag... Oh. Nu kommer det komma den långsammaste hastigheten. Här. Nej, jag missade! Nej, och så missar jag igen. Åh. Nej! Åh, jag vågar inte. Ja. Ja. Dust. Jag får alltid panik med den snabba hastigheten kommer där över. Åh, hej mannen. Snart. Snart. Alltså jag kan inte göra det nu mitt uppe i en bossfight. Yes. Det tar inte 24 minuter. Ja, precis. Ja, i alla fall. Okej. Okay. Jag tänkte att du typ kunde köra sista. Åh, det är en scrollbana. Jag kommer snart. Jag ska bara byta om så jag är alldeles strax tillbaka. Välkomna och... Ja. Nu kör vi på här igen. Vi ska köra... Fortsätta på den här banan. Som är väldigt svår. Jag vet inte vart det är micken nu, så där är den. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Oj! Oj! Här så kan man en drill för mig. Nej, trodde jag förstörde allt. Den kan man dock inte förstöra. Jag kan testa med en tau till. Här. Nej, den dödar inte den. Kan man inte skjuta med mega booster? Nej. Faro. Ja. Jag visste nog att det var något sånt. Och nu börjar den autoscrolla igen. Max liv 2 och en energitank. Och så är det den här delen. Åh, oh, det där åker ner. Bälen. Dust skulle jag nog faktiskt få där. Varför gillar jag Bälen så mycket? Jag vet inte, varför finns det Saturnus i det här spelet? Saturnus med... Nu ska vi se.
Okej. Okej, den här åker bara ner så. Där har vi en energitank. Här ska man ha bälen för att nå den. Bossen på den här mannen är lite svår, så den behöver inte ni vara orolig för. Hur ska man använda bälen här då? Det ska gå. Så kan man inte använda typ ett vapen för att ta den? Drill kanske? Nej. Nej. Jag vet inte ens vad... Ja just det, den stoppar allting. Det blir inte lik... alls långt avsnitt den här gången. Okej, nu är jag fall fram vid bossen och det är ju farmen bossen, just det. Vi skulle tagit fram farmen innan här för att det är väldigt bra. Det här är inte så svår, har jag för mig. Så här ska man bara göra så. Sen ska man ladda upp igen och så kommer den. Och sen ska man ladda upp en gång till. Så bara fortsätter man göra så. Så jag är skitdålig. Nej! Jag är alldeles strax tillbaka. Det är i andra delen. Nu är vi inne i andra delen kan jag säga om en gång till. Ni hörde säkert inte det, för jag sa det för tidigt. Nej! Så. Där dog den. Tack. Det är så grym. Nu kommer inte jag ihåg den här banan. Ja, vi kan börja hoppa ner i alla fall, men jag har lite bråttom så jag ska bara hoppa ner. Här finns det saker. Jag måste fylla på faro. Nej, jag vill inte. Vi skulle ha bytt i luften. Ja, jag vet inte vad ens man ska använda på sista bossutbildet. Är det verkligen sista bossen? I don't know what some boy är sista bossen. Eller jag vet ju, men det vet inte ni. Den kan ni tugga på. Tugga! Tugga borde jag klara något bra om. Så jag är samseriös på döda män. Är det såna här också? Hur för ni satan ska man ta sig upp här och bälen eller? Den måste man skjuta. Nej. Så. Här så kan man hoppa upp och jag ska ta fram formen innan här så. Har vi 4 extra liv eller? 1. Eller 2 då. Det är mycket glider den här banan. Oj. Nu kommer jag dö här. Oj, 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 oj.
Ja, ja. Åh, vi är framme. Den här var ju banan inte alls svår. Nu är jag osäker på om jag hinner med. Så i nästa avsnitt så kör vi Professor Kossack eller vad han heter. Så vi syns i nästa video. Så hej hörni. Så var beredda. För då möter vi han. Så hej då.